it. Skibidi Baba, Quasimodo. Skibidi Baba, Sommar Borte. Oj, fitta. Tjena! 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 Förlåt. Ja, vet du ens vem hon är? Jag vet. Ja, men håll käften då. Nej, men hallå. Tack, gjort lite. Det är inte vackert. Så här. Nej, det är jättebra. 21.95. Då får vi ta ett kort sen. Vänta. Jag vill sova i den här sängen. Men det syns för dem. Det är jag själv. Kan du lägga dig i soffan? Nej. Varför? Jag orkar inte för att jag är full. Vad hade Alex med det här att göra? Ja, han sover i soffan. Nej, han sover. Det sitter en dam i soffan, inte Alex. Men synd om henne då. Synd om henne då? Kom, lägg dig i soffan nu för fan. Nej, hörru, lägg av. Hörru, jag blir aggressiv. Jag kommer slå dig i ansiktet, lägg av. Glenn, ditt jävla as. Kan du lägga dig i soffan? Sluta vara så vresig, jag bär dig dit. Jag mår illa, lägg av. Kan du lägga dig i soffan? Ja, om du går ut och du går bort därifrån. Bort ifrån? Där du sitter nu. Ja, kom då. Ja, lägg av, nej, rör inte. Glenn, där i soffan. Du får ta med ett täcke. Åh, oh, ditt as. Ta täcket och lägg det där och sen tar du med, bär du honom. Men det där täcket behöver du inte ta. Nej, men han kommer ju lägga sig så. Nej, men då lägger du på. Glenn. Det lägger oss på. Alex. Vad sa du? Alex. Alex. Vad sa du? Ja, okej, okay, det kommer vara jobbigt. Jag kommer slå dig i ansiktet. För kan du lägga dig i soffan? Det skiter jag i. Nej. Glenn. Nej. Kan du lägga dig i soffan? Okej. Okay. Snälla. Jag ger dig 10 sekunder, Alexander. Alexander, helt otroligt. Sluta. Kan du lägga dig i soffan? Nej. Varför? För att du ska, jag ska sova i soffan och du... Ja, du ska... Nu sa jag. Här, kom. Nej. Glenn. Lägg av. Glenn. Lägg av. Titta på mig. Akta. Men skärp dig. Akta då. Glenn, lägg dig i soffan. Nej, varför? Ja, men för jag ska sova här. Jag också. Nej. Jo. Nej. Du ska sova i soffan. Lägg av. Glenn. Jag blir jobbig snart, jag blir jävligt jobbig snart, lägg av.